Lyssna först. Sedan skriva. Dubbel konjunktion. Dubbel konjunktion. Resan var trevlig, men för ansträngande. Resan var trevlig, men för ansträngande. Tåget var punktligt, men för fullt. Tåget var punktligt, men för fullt. Hotellet var trevligt, men för dyrt. Hotellet var trevligt, men för dyrt. Han tar en eller bussen eller tåget. Han tar en eller bussen eller tåget. Han kommer antingen i kväll eller i morgonbitti. Han kommer antingen i kväll eller i morgonbitti. Han bor antingen hos oss eller på hotell. Han bor antingen hos oss eller på hotell. Hon talar så väl spanska som engelska. Hon talar så väl spanska som engelska. Hon har bott väl i Madrid som i London. Hon har bott väl i Madrid som i London. Hon känner så väl Spanien som England. Hon känner så väl Spanien som England. Han är inte bara dum, utan även lat. Hon är inte bara dum, utan även lat. Hon är inte bara vacker, utan även intelligent. Hon är inte bara vacker, utan även intelligent. Hon talar inte bara tyska, utan även franska. Hon talar inte bara tyska, utan även franska. Jag kan varken spela piano eller gitarr. Jag kan varken spela piano eller gitarr. Jag kan varken dansa vals eller samba. Jag kan varken dansa vals eller samba. Jag tycker varken om ballett eller opera. Jag tycker varken om ballett eller opera. Ju snabbare du arbetar desto tidigare blir du färdig. Ju snabbare du arbetar, desto tidigare blir du färdig. Ju tidigare du kommer, desto tidigare kan du gå. Ju tidigare du kommer, desto tidigare kan du gå. Ju äldre man blir, desto bekvämare blir man. Ju äldre man blir, desto bekvämare blir man. Bra jobbat kompis!